Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Välkommen hit till andakt denna 20:e söndag efter trefaldighet. Jag läser från Matteus evangeliet kapitel 13, vers 53-57. När Jesus hade avslutat sina liknelser lämnade han trakten. Han kom till sin hemstad och där undervisade han i synagogan så att man häpnade och sa: "Varifrån kommer den mannens visdom och underverk? Är det inte snickarens son? Heter inte hans mor Maria och hans bröder Jakob och Josef och Simon och Judas? Och bor inte alla hans systrar här hos oss? Varifrån har han då allt detta?" Så blev han en stötesten för dem. Men Jesus sa till dem: "En profet blir ringaktad bara i sin hemstad och i sitt hem." Att vara fördomsfri och ha ett öppet sinne och ett öppet hjärta är inte helt enkelt. Det är svårt att skilja sig från sina fördomar och de föreställningar man byggt upp kring hur saker är. I texten här från Matteus evangeliet så är det Jesus som får möta folkets fördomar om honom. Han är i sin hemstad och undervisar och människorna häpnar för de tycker att han är otrolig på det han gör. Men de vet också vart han kommer ifrån, vilka hans familjemedlemmar är och vad de jobbar med. Och då känner de att nej, men inte kan väl han vara något särskilt. Inte kan väl han lära oss någonting. Deras förutfattade meningar om Jesu bakgrund och om hans familj gör att de inte kan ta honom och hans budskap till sig. Och visst är väl det här ändå ett perfekt exempel på vad det faktiskt kan innebära som människor i världen att leva tillsammans, som ju är söndagens tema. För sanningen är att även om vi borde behandla alla människor likadant och med öppenhet och kärlek, så gör vi ju inte alltid det. Och ofta så är det väl just kanske våra fördomar som står i vägen. För precis som vi idag med facit i hand kan tänka att människorna i bibeltexten på grund av sina fördomar ju gick miste om en otrolig chans att bli undervisade av självaste Jesus, så kan man ju också fundera över sig själv, sitt eget liv och vad man själv kanske gått och går miste om. Man kan fundera över hur många spännande möten och otroliga upplevelser som man själv kanske missat. Därför att man tänkt att nej, det där är nog ingenting för mig, eller vad skulle den där personen kunna erbjuda mig? Så jag ställer mig själv frågan: står mina fördomar i vägen för ett potentiellt möte med Jesus? Är jag som de i bibeltexten som är så säker på vad jag behöver och inte behöver att jag kanske missar något som skulle kunna vara fantastiskt för mig? Det är ju blott i det öppna som vi har möjlighet att mötas och utvecklas. Så låt oss därför försöka att öppna upp oss själva mot världen och mot varandra. För vem vet vilka spännande möten och vilka möjligheter som kanske väntar runt husknuten på oss om vi bara vågar. Amen. Vi ber. Barmhärtige Fader, du som dukar ditt bord för oss, sänd din ande i våra hjärtan, så att vi delar vårt bröd med vår nästa. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Och tillsammans ber vi Herrens bön. Vår Fader,
Du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Nu sjunger vi tillsammans psalm 90. Överlåter det förflutna åt Guds barmhärtighet, nuet åt Guds kärlek och framtiden åt Guds beskydd. Amen.